Linjemäns placering. Linjemans åkmönster efter nedsläpp vid periodstart och mål. Sätt händerna på knäna för att visa att allt är klart. Följ med spelet efter nedsläpp. Linjemans placering i neutral zon vid nedsläpp. Stå några meter in i banan och sätt händerna på knäna för att visa att allt är klart. Backa tillbaka till sargen efter nedsläpp. Släpp pucken och backa till position vid sargen. Linjemäns neråkning i ytterzon vid spelvändning. Gör en bedömning på blålinjen och åk sedan ner till förlängda mållinjen om huvuddomaren är långt efter spelet. När huvuddomaren kommer backar du tillbaka till din position i neutrala zonen.